Birdan 3-8 i motor med norskan. Hetta var veldig stort det det kunne gjøre til kappingen. Ja, så det mest spennende i øsene til alt. Så det var ordentlig godt. Till vinner tror jag. Till det och grunden jag har Raven i Örnsätt fullkomliga men så det så att det kan ordentligt och köra det närmast hem. Vad är det som gäller i Örnsätt jag tycker ner? Jag vet vi får köra några spel och köra alltid. Och jag vet. Men så tackar jag hem att ge sätten så. Det är gott. I fjärde sättet så att du nog snackar oss nu gå och renna ett första rum att av fjärden och fast fallbollen närmast diagonalt ner i golvet är det negativt att träna. Ja, ordentligt. Det är det. Träna där nu i 2 månader eller så. Då är det rätt så att det lukas. Ja. Ordentligt. Ja, nu är det så Bermuda det spelar mot känner ni något till det här alltså är det väl den här omgången och lukas som allt annat. Ja. Alltså vi så där för det och här och nästa samma som är så alltid. Så. Det är i kommande Thomas sagt för sitt liv upp till det bästa. Ja, vi spelar väl så råkar vi väl klara där till hockey. Ja, men gå ett med halvfinalen. Tack för det.